no fun when you're alone. But no matter what we're going through, together we can find our way home. So come on and see the world over, and everything will be just fine. You and I can wait until the sun. So come on and see the world over, together we can dream in time. And nothing's gonna stop us having fun. So come on and see the world. Jamasklubben, avsnitt 38, Förälskelsen. En av varje, tack. Jag trodde vi alltid skulle vara bästa vänner. Jag menar, varför skulle vi inte vara det? Pyjamasklubben älskade att hänga tillsammans. Och vi litade på varandra. Ingenting skulle någonsin komma mellan oss. Det trodde vi i alla fall. Tack! Sluta oroa dig. Jag oroar mig inte. Vi har gått igenom det här en miljon gånger. När du känner vågen komma, hoppa upp på fötterna. Okej, nu kör vi. Okej. Jag är redo. Jag är redo. Jag är så inte redo. Redo för action? Ja. Roger. Roger. Engelsk militärspråk för ja. Vem kom på det? Någon i armén som kallas för Roger. Ska vi snacka eller gå till attack? Roger. Kör, kör, kör! Är han okej? Han andas. Återgå! Jag är så otroligt ledsen. Du, det är Angus Miller. Den Angus Miller! Hur snäll var Angus angående den där nästan bli träffad av surfbrädan grejen egentligen? Mycket snällare än vad jag kommer vara när jag får tag på Jason. Han skrek inte eller någonting. Hur många stora surfingtjänster skulle vara så okej med det? Jag är inte säker på att jag skulle kalla Angus en stor surfingkändis. Du sa att han hade vunnit whitewater-tävlingen 2 år i rad. Och han är på omslaget i Teen Girl. Han är en talesman som kan surfa lite. Han är inte så speciell. Men var du inte ens lite imponerad av att träffa honom? Inte lika mycket som du. Jag var inte så imponerad. Charlie! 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 Förlåt, jag bara typ tänkte lite på samhällskunskapen. Du dagdrömde om honom. Kom igen, jag är så inte imponerad av Angus Miller. Okej, du visar det på ett konstigt sätt. Men... du måste erkänna att det var ganska coolt att träffa honom. Jag ser fram emot att se Jasmine berätta för henne om Angus Miller. Angus Miller surfar på vår strand. Kan du fatta det? Ja. Angus är en gammal klasskamrat till Isaac. Han sover här när han är i stan. Sover Angus här? Här i ditt hus? Ja. Varför då? Han har startat en surfskola och marknadsför Wave Chasing, klädföretaget som gör surfkläder. Nej. Hej. Hej. Jag insåg vad som pågick direkt. Den öppna munnen och den dumma minen. Du är ju kär. Jag är verkligen inte kär. Tro mig. Jag menar, Angus är typ 16. Det är så himla gammalt. Om hon inte var kär, kan man ju undra varför hon protesterade så mycket. Vi kanske kan kolla in hans surfskola. Jag kan behöva all hjälp jag kan få. Vi kan gå allihop, det kan bli kul. Definitivt kär. Hallå allihop, tack för att du kommit hit. Okej, stanna där. Håll in i rock. Ingen knuffan, okej? Har vi kul än? Charlie lär ju ha det. Jag är intresserad av surfning. Varför vill folk ha autografer, undrar jag?
Att ta en bild på en kändis på vägen, det kan jag förstå. Men en signatur, jag fattar inte. Bra poäng. Kan någon berätta för mig varför vi vill ha en? Fråga Charlie. Hur ofta kommer det kända människor till vår stad? Crystal, vi tränger oss i kö. Vi är medlemmar av pressen. Pressmedlemmar står inte i kö. Så fort jag fått en story på Angus Miller så kommer skvallerkolumnen i lokaltidningen att bli min. Jag kommer bli känd. Ursäkta mig. Undan! Angus, Crystal Beasley från lokaltidningen. Jag kallar dig för Gus. Gus, vi vet ju alla att du kan surfa. Men vad mina läsare verkligen vill veta är... Har du en flickvän? Ledsen. Kolla, idag handlar det bara om surfning. Inga intervjuer. Jag vet inte vem jag är. Släpp mig. Jag är Caitlin, herr Miller. Med ett C. Jag kommer skaffa den här storyn, vet du. Det kommer bara hända. Caitlin! Caitlin! Tja, hur är läget? Känner jag dig? Inte så mycket för att prata, va? Det är coolt. Jag är ganska blyga med faktiskt. Så, vem ska jag skriva till då? En ledtråd vore bra. Charlie. Jag heter Charlie. Hej Charlie. Vi möttes på stranden i morse. Jag slog dig med min surfbräda. Ja. Varsågod, ha det bra. Det var bara så pinsamt. Förljugande. Äckligt. Jag tycker du skötte det ganska bra. Jag bara stod där som en idiot. Hur kunde det hända? Den här sortens grejer slutar aldrig bra. Vad för sorts grejer? Förälskelser i pojkar. Men hon är inte förälskad, eller hur? Du sa det i alla fall. Visst. Jag vet att det är knäppt och jag ska komma över det. Jag ska. Bäst så, pojkar i trubbel. Absolut. De behöver inte vara det. Tila, säg någonting. Med solen som stiger är det dags att bli uppmärksammad. Hur otroligt inte Zodiac Zoe. Snälla, Angus Miller vet inte så att jag finns. Angus, är Zack hemma? Ja, det är han. Han är i duschen. Hej Angus. Vad gör du för något? Hej Jess. Killarna på Wave Chasing vill att jag designar en ny t-shirt-logga. Det är grymt ju. Är det inte? Det skulle vara det, om inte alla mina idéer sög. Okej, jag ser honom. Han är med. Yes! Varför skulle han prata med henne? De där pyjamaskumtjejerna är så tråkiga. Är du säker på den här grenen? Den verkar inte så stabil. Fokus, Caitlin. Grenen är stabil. Om du kanske lägger till lite detaljer på den här sidan. Och sen har mönster på axeln och på framsidan. Inte så illa. Skulle en tjej någonsin köpa en sån här t-shirt? Vadå, tror inte du det? Ja, ingen av tjejerna jag känner. Vad är det för tjejer? Och du vill veta det för att... inte jag. En vän i skolan undrade. En i sjuan. Okej. Okay. Jag gillar tjejer som gillar det jag gillar. Surfning, skateboard, actionfilmer. Min favoritfärg är ljusblått. Ljusblått? Grymt. Det är grymt. Och jag fetaste bilden om man bara kunde flytta lite åt sidan. Crystal... Vad? De på Wave Chaser kommer älska den här. Tror du? Du räddade mig. Verkligen. Tack så mycket. Hörde du någonting? Jag sa ju att grenen inte var stark nog! Surfingen visste du redan om. Och actionfilmer har vi pratat om. Vad gillar Angus mer? Hans favoritfärg är ljusblå. Jag ser hemsk ut i ljusblå. Hon har inte rätt hudton för det. Va? Jag bara säger det. Vad jag undrar är varför vi slösar en hel pyjamasklubb på att oroa oss om vilken favoritfärg en kille har. Här. 10 sätt att se om du har en chans med honom. Så det här är vår framtid. Använd en dum tidningsartikel för att få killar att lägga märke till oss. Som om att bli uppmärksammad betyder någonting. Att gilla killar förstör bara vänskap. Ingen kille kommer någonsin att komma emellan oss.
Det är inte ens Angus Miller. Jag svär på det. Jag vill bara att han ska veta att jag finns. Det är väl inte för mycket begärt. Är det? Kanske. Om det bara är det. Okej med mig. Var börjar vi då? Teen Girl säger att få en kille bara handlar om attityd. Om man vill bli sedd, behandla honom elakt. Och vad betyder det? Okej, så jag är Angus och du är du. Och? Det är nu du börjar ignorera mig. Ignorera honom kommer visa att jag är intresserad. Det är så det står. Kör på det, Charlie. Bara kör. Helt fel. Min kusin Brianna säger att med killar handlar om vad man säger. Repetera efter mig. Hörru, jag lyckades göra en snurrande barrel roll och naila den faktiskt. Vad är en snurrande barrel roll? Det är som en vanlig barrel roll. Fast man snurrar ett varv längst upp på vågen. Mitt huvud gör ont. Att se rätt ut kanske hjälper Charlotte att låta rätt. Tror du? Jag är inte säker på att den här looken är... jag. Det kanske inte är du, men han kommer lägga märke till dig. Men Charlie behöver ingen attityd eller ny outfit. Hon behöver bara vara sig själv. Men det är Angus Miller vi pratar om. Och där är han! Ja! Ja! Angus! Hej! Förlåt dig! Kolla på mig! På mig! Kolla på mig! Angus! Kom med, Angus! Kom med, Angus! Kom hit, kom hit. Gör iväg, kom igen. Gör iväg. Hej Angus. Hej Jess. Ska du kolla in Wave Chasings klädserie? Ljusblått är årets heta nya färg. Grymt! Vi älskar ljusblått. Eller hur, Charlie? Hörru, jag lyckades göra en rullande bärelsnurr och mila på den här. En bild. Är det allt? Vad händer med intervjun? Det handlar bara om bilden upp tiden. Det slösar med tid med en intervju. Hur som helst så fixar vi det senare. Angus, kan du ordna en skål? Det är dags. Jag visade min design i eftermiddags. Din design? Vår design. Designar du saker till honom? Tillsammans, bara ni två. Det bara liksom händer. De tänker använda designen. Det var en hit. Jag måste gå och bli fotad. Jag är strax tillbaks. Det är bara en t-shirt. Den kommer säkert inte ens sälja. Var mig själv, sa du. Det är det bästa du har sagt. Jag sa ju att hon ser hemsk ut i ljusblått. Men en liten stund till om jag hade fått bilden. Du äventyrar min framtid. Håll dig borta från Angus Miller. Är det klart? Vad tycker du om tryckfrihet då? Jag ska gott göra det här, jag lovar. Hur? Okej, hörni. Dags för foto. Täng ihop er allihop. Okej, säg farlig. Farlig! Nej, jag kan inte fatta det. De klippte bort mig. Inte hela dig. Kolla, där är din arm. Hur kunde du göra så här? Göra vad? Du hjälpte bara mig med Angus att han skulle märka dig. Jag är inte intresserad av Angus Miller. Jag visste det. Charlie, kom igen. Du måste tro mig. Jag gjorde ingenting. Jess, tack för att du tvättade åt mig. Okej, jag tvättade kanske lite. Men jag tänkte lägga i en tvätt i alla fall. Jag trodde du var min vän. Jess bara sticker en kniv i min rygg. Över en pojke. Kan du fatta det? Hon tvättade åt honom till och med. Med sköljmedel allt. Sköljmedel? Wow, Jess har tappat det. Han kom in med sin tvättpåse när jag stod och la in i maskinen. Hur kunde jag inte erbjuda honom att slänga in sina grejer? Glöm det nu. Charlie kommer lugna sig. Till slut. När den nya månen stiger säger stjärnorna att det är en turbulent tid för vänskap. Så om Brooke organiserade idéerna,
Är allting löst inför nästa pyjamasklubb? Ser du? Jag sa ju att de skulle komma över det. Grymt! Mötet är över. Dags för glass nu. Inte direkt. Vi har ytterligare en punkt på agendan. Reglerna säger att du måste förvarna om det. Charlie har haft mycket att tänka på. Alla som är för att rösta ut Jess från pyjamasklubben räcker upp en hand. Va? Charlie, det här är löjligt. Det är bara ett missförstånd. Ja, du har fått allt om bakfoten. Jag tar det som att ni båda röstar nej. Jag måste säga att jag är besviken, Brooke. Jag tyckte verkligen att jag förtjänade ditt stöd. Okej, nu skrämmer du mig. Kände du till det här, Maddie? Jag försökte få henne på andra tankar, men hon kanske har en poäng. Den andra regeln i pyjamasklubben. Var sann mot dina vänner. Om du gör det här betyder det slutet på pyjamasklubben. Jess borde ha tänkt på det innan hon svek Charlie. Jag har inte svikit någon. Jag är säker på att om vi bara... Mindre prat och mer röstning. Alla som är för det här... Allt det här är ditt fel, Charlie. Hur menar du då? Det är du som har en dumma förälskelse. Dissa henne, Charlie. Visst. Okej, kom igen, Jess. Det börjar bli kallt här inne. En turbulent tid för vänskap. Hur kunde Zodiac Zoe veta? Det blir bra. Taylor Sötnöt, vad är det som händer? Varför är inte du med de andra tjejerna? Vi har liksom en liten paus bara. Du vet hur det är. Fortsätt övertyga dig själv om det. Om det får dig att må bättre. Jag vet hur det känns att vara ensam i världen. Inga vänner. Ingen att prata med. Som jag sa. Ensam i världen. Det är sorgligt hur människor glider isär, eller hur? Jag menar, jag trodde pyjamasklubben skulle vara för evigt. Du ringde oss på grund av något som ett medium sa. Zodiac Zoe är en astrolog. Strunt samma. Om vi inte gör någonting nu, kan pyjamasklubben splittras för alltid. Det är inte upp till oss. Det är upp till Jess. Det är faktiskt hon som har gjort fel här. Det är så orättvist. Charlie är den som började. Du. Framtiden ser ljus ut. Vi måste stoppa undan allt elakt och förlika oss med våra olikheter genom förståelse. Kommer det här från Zodiac Zoe igen? Jag tycker att hon har en poäng. Det kommer att krävas en massa förståelse för att få Jess och Charlie att prata. Verkligen. Jag tänkte att vi kan lura dem. Är du 100% säker på att det här kommer funka? Fråga om rådkolumnen i Teen Girl har aldrig fel. Vi behöver bara vänta. Jag hoppas det inte dröjer länge. De här skyltdockorna skrämmer mig. Vad gör du här? Vad gör du här? Jag trodde du bjöd hit mig för att be om ursäkt. Jag trodde du bjöd mig. De har lurat oss. De måste vara här någonstans. Ducka! Men vad gör ni? Förlåt. Vi kan fixa dem. Borde inte du vara hemma och skriva din kolumn? Deadline är ju i natt. Jag vet det. Om vi inte gör det kommer du inte bli känd.
Mammas man är Chris och Angus går fiska. Vi fångar honom på vägen tillbaks. Varsågod, jag fick inte så mycket fisk. Gör kameran redo! Och ta av linsskyddet den här gången. Vi ses senare. Ha det bra nu. Angus, Gus, minns du mig? Crystal Beasley för lokaltidningen. Mina läsare vill lära känna den riktiga du. Jag vill ha en djup intervju och acceptera inte ett nej den här gången. Inte en chans att det här är mitt fel. Jag är totalt oskyldig i det här. Gus! Hörde du mig? Hörde du mig? Stå still när jag pratar med dig! Gus! Ser du det jag ser? Varför vill du inte prata med pressen, Gus? Varför? Varför? Vad är det du döljer? Vilket stjärntecken är du? Vill du ha en bild av honom i vattnet? Ja! Och med mig som räddar honom! Angus, ta tag i den här! Han kan vara skadad! Minns du livräddningslektionerna? Du menar de när du nästan tänkte mig? Redo! Kör! Vad tror ni att ni ska då? Hem. Jag har en väldigt viktig artikel att skriva. Vi är i trubbel, eller hur? Är du okej? Ja, bara lite blötlagd. Vi måste verkligen sluta träffas här. Snyggt jobbat hit på. Ja, ni är verkligen ett grymt team. Ja, jag antar ni. Det bästa. Och det var så en förälskelse nästan splittrade pyjamasklubben. Tackar. Men sann vänskap är större än någon förälskelse någonsin kan bli. Fett. Även om förälskelse har sina fördelar. Ah. Angus skickade alla oss varsin t-shirt som vi designat. Signerade av honom. Oh. Attackera! Nu! Nu tar vi dem! Och nu är allting precis så som det ska vara. Ta dem! Ja! Roger! Vem är Roger? KLUBB! Pyjamas!